Man får edge upp ett litet snäpp till nu i slutspelet och det tillåts lite mer så man kan spela lite fulare och lite tuffare. Man får tänja på gränserna lite extra. Det finns väl stunder då man är nervös och sådär. Den känslan vill man ju ha. Men mest så är det väl känslan av att vara fokuserad. Man är otroligt fokuserad. Man vinner sitt första guld och vinner man mycket för sig själv. Man får en otrolig boost själv. Sen och andra och tredje guldet får se de som får vinna det första gången. Ger en själv otrolig glädje. Så egentligen nu är det mer för att låta någon annan få vinna sitt första kanske. Jag tycker hockey blir lite roligt när det är lite fysiskt. Och under grundserien så alla går väl inte 100 hela tiden. Liksom. Men i slutspel så allt blir ett snäpp snabbare, hårdare. Så jag tycker det är grymt kul.